Hej och välkomna till Från högar till helgon. Podden där vi gräver djupt i vår historia. Med mig Ronja, Amanda och Rut. Nu är vi tillbaka efter sommaruppehåll med säsong nummer 3 och avsnitt nummer, vad blir det? Nummer 17 till och med. Woohoo! Wow! Det känns jättekul att vara tillbaka. Vi kommer den här säsongen som kommer nu. Vi kommer testa lite nya grejer. Först och främst är det lite annorlunda hur vi poddar idag. För vi spelar faktiskt in oss själva när vi poddar. Så vill ni se en video på där vi pratar. När vi ser våra ansiktsreaktioner, handrörelser och så vidare. Mycket miner och så vidare. Då kommer man kunna se de här på YouTube. Lite kortare snuttar av det kommer ju komma upp på Instagram. Men för er som vill lyssna hederligt som vanligt, typ som jag gillar att lyssna podd när jag kör bil eller ut och går. Vi kommer ju ladda upp det på Podcaster och på Spotify precis som vanligt. En annan grej som är lite ny för säsongen nu i höst, det är ju också att vi tyckte ju när vi körde det här med våra temaavsnitt med häxor att vi upptäckte en sak. När vi varje avsnitt i häxavsnitten, då kände vi att nu kan vi gå in på djupet. Nu kan vi utveckla historier och vi kan prata på ett annat, mer friare sätt än att liksom trycka in 3 ganska separata ämnen i ett och samma avsnitt. Hur kände ni, tjejer? Jo, men det tyckte jag var ju jättekul. Just för att då fick man ju verkligen utrymme att djupdyka i ämnet. Exakt. Men ändå så här att det blir inte stressigt att göra research heller. När man får ändå tiden på sig och verkligen... Nej, men jag håller med, så att vi kommer den här hösten göra så att Rut får gå ut starkt och styra det här avsnittet. Nästa avsnitt är det Amanda som kommer hålla låda. Och sen är det jag, Ronja. Och sen så turas vi om. Och vi ser fram emot det här jättemycket. Det här ska bli en riktigt rolig säsong. För vi får också möjligheten då att verkligen dyka ner i ämnen vi gillar och nörda oss i lite. Det känns jätteroligt. Nu är det nog babblat om det. Jag vill bara veta hur känns det att vara tillbaka i våra små hemmagjorda poddstudios. Känns det bra? Det känns jättebra. Man är inne i rutiner nu. Läsa mycket mer och djupdyka. Annars tycker jag att semestern har varit att läsa böcker som har med romaner och allt det här. Men nu är det verkligen att djupa i arkeologi och historia. Jag tycker att det är kul. Men jag tycker så här att nog babblat. Nu vill jag dyka in i dagens ämne. Och Rut, du har ju valt ett riktigt roligt ämne. Berätta lite, vad ska vi få höra om idag? Ni kommer ihåg serien The Vikings? Om vi gör eller hur? Om ni gör det, va? Hur kan man glömma? Var det någon där? Var det något eller någon som ni fastnade lite extra för? Som person? Eller story? Eller händelse eller person eller whatever. Jag tänker så mycket på Gamla Uppsala-scenen. Jo, Ja. Den diskuterade jag faktiskt senast för några dagar sedan. Nej, men eller hur. Och sen, man undrar ju mycket om sanningshalten av många av karaktärerna. Att man vet ju till exempel att Ragnar och Rollo, att hur de berättas, de var definitivt inte bröder om de var historiska karaktärer. Jag fastnar lite för den här scenen när Aslög kommer in till Ragnar. Att han bara, du får inte komma klädd men du måste ha någonting på dig. Du får inte äta någonting fast du måste äta. Du får inte komma ensam men du måste gå med någon. Och det är så här, när han drog den repliken, jag bara, va? Och sen när hon kom, då var det ganska mäktigt. Hon gick klädd sig i fiskenät, hon käkade en lök och så gick hon med en hund. Och man bara, här är woman liksom. Ja, verkligen. Men det var jättemånga som hade problem med henne. Ja, sen när hon kom in däremellan Lagertha och Ragnar. Lite väl privilegierad också. Ja. Jag måste ju säga att jag såg serien för Ragnar också. Du gillade Ragnar. Det gjorde man ju. Jag tyckte om det. Ja, det gjorde jag. Men jag kommer ihåg att när Vikings gick, att jag hade en sån crush på Ragnars son. Björn. Ja, på Björn. På den skådespel. För att han var ju med i The Hunger Games också. Den skådespelaren i första filmen. Och jag bara, oj, han ser bra ut. Så att när han var lite så här viking, jag bara... Ögongodis. Ja.
Står bara på jobbet Säg och inget till min ratar. man, jag är nygift. Exakt. Ja. Men jag tänkte faktiskt prata om en person som har varit med i den här serien. Och det har alltid varit så här diskussioner. Är han på riktigt? Alltså existerar han inte? Eller är det fantasy och allt det här? Så jag har faktiskt fokuserat på Björn Järnsida. Eller som han heter, Björn Ironside på Ragnars The Vikings. Sonen till Ragnar Lodbrok och Lagertha enligt serien. Alltså, kan vi bara ta en avstickare? Det gick från ögongodis till örongodis. Yes! Eller hur? Så man kan säga att han har 3 och 4 S intakt. Han är snygg, stor och stark. Men, och fjärde punkten är han smart då? Jag vet inte, jag fick street inte smart. den rimlig. Nej, street smart Kanske street. Men kanske också lite klumpigt street smart. Ja, jag tror det också. Men det kanske har att han är så stor också, så då är man kanske just lite det. extra klumpig. Men anledningen till att jag valde Björn Järnsida är för att jag har under sommaren, jag kommer nu till hösten gräva lite gravhögar. Och då försökte jag hitta lite vinklar. Vad kan man prata om just som har med högar att göra? Och jag fick bara till mig så här, ja men Björn, jag vill veta mer om Björn. Alltså just för att jag såg någon diskussion på Facebook någon gång så här att, men Björn ligger begraven här, nej Björn ligger begraven där, nej Björn är utomlands begraven någonstans eller via någon olycka. Och då tänkte jag så här, ja men det här kan vara en perspektiv, en vinkel, just Björn. För att man tror att han är begraven i en gravhög. Så vi ska ta reda på vem Björn Järnsida är egentligen och fanns han på riktigt. Ja. Men jag tycker det är mycket så här diskussioner, så här, ja, men typ Facebookgrupper om just det här med var personer ligger. Det, nu när jag hade semester så kollade jag på men typ någon dokumentär om så några helgon som skulle tydligen vara begravda på olika platser. Och att det var jättemycket diskussion att jag har hans lillfingerben så han såklart han är begraven här. Men jag har hans reben i typ Italien. Men han kanske ligger begraven i England. Jag kommer inte ihåg vad helgonet hette. Men just det här med diskussioner om var personer ligger begravda är jättehett. Och sträckt över hela historiska perioder. På Och att det är så viktigt, tänker jag för vissa. Att det är viktigt att graven finns precis på vissa olika platser. Exakt. För då kanske man kan hävda kungadömen eller identitet. Så här, men det här ifrån min släkt kommer, så då är jag nog släkt med honom. Ja, det är väldigt viktigt. Ja, släkt med Björn Iron. Exakt. Ironside. Tänk om någon skulle ta det som efternamn också, bara för det. Ja, är det därför det du ska heta Ronja? Exakt. Ja. Du bara, Jocke, jag vill heta Ironside för det betyder så mycket för mig. Ja. Ronja Ironside. Ronja Järnsida. Fru Järnsida. Gud. Men jag tänker att jag har lagt det upp så här att vi kollar lite på vad de skriftliga källor säger. Sen vad arkeologin säger. Och sen lite sammanfattning så får ni bilda en egen sanning om han har existerat eller inte. Så, men då börjar vi då. Björn Järnsida i de frankiska källorna. Så jag tänkte gå till västeuropeiska skrifter först. Frankiska riket, man kan säga att det är en stor del av Frankrike. Och på 800-talet så dyker det faktiskt upp en Berno i den västeuropeiska skrifter. Forskarna har kopplat honom till Björn Järnsida. De här skrifterna tar upp om viktiga händelser som har drabbat eller som har påverkat riket. Och här berättas det om att sommaren 856 så seglar Björn eller Berno upp för floden Seine. Ni får ursäkta mig, jag kan inte uttala franska, men Seine. Sen i norra Frankrike. Och han bygger ett befäst läger på ön Oisel. Säger man så? Oui. På ön Oisel. Han plundrar runt ganska fritt. Alltså på de här områdena, på olika områden. Så han möter inte på så mycket motstånd. Han har flyt helt. Och sen står det
i ett annat skrift att 2 år senare så dök han upp hos den västfrankiske kungen Karl den skallige. Och ja, han heter så. Jag såg ju på engelska allting. Alltså, bara skallig. Vilket Tänk namn. att få ett sånt namn. Han valde ju säkert inte medvetet här. Tänk att folk bara gav det till honom. Det blev hans kännetecken. Det var så man kände igen honom. Björn, han dyker upp hos den västfrankiske kungen Karl den skallige, svär honom trohet. Och man tror att han även fick betalt för att sluta härja. Så han har orsakat så mycket kaos och problem där att han blev betald av kungen för att sluta med det och bara få lite frid. Men efter det så kan man se att Björn försvinner ur de här källorna. Och så man har antingen sagt att han blir kvar i riket, han etablerar sig där, eller så åker han iväg någon annanstans. Han bara, ciao. Sen på senare på 1000-talet så berättar en normandinsk munk. Han skriver faktiskt om Björn och en hövding som kallas för Hastein. Kallas Hastein eller något sånt. Sorry för uttalet. Men han seglar hela vägen ner till Medelhavet och intar staden Luna i tron på att det är Rom. Så det berättas om det. Men här har vi en munk som lever på 1000-talet och Björn, han levde på 800-talet. Man tror att han har dött där runt 864 om han nu fanns, om det är Björn Järnsida. Så det här är skrift som är lite äldre. Det är ett väldigt långt glapp. Ja, verkligen. Det skrivs ju inte mycket mer. Sen har vi ju engelska källor. Och i engelska skrifter från 800-talet så är det lite mer osäkert om han ens nämns. Det är väldigt oklart. Där är det lite så här mellan det här myt, verklighet, mer myt. Vi har den anglosaxiska krönikan som berättar om den här stora hedna armén med Ivar Benlös, Halfdan och Ubbe. Alltså alla Ragnars söner. Men det står inte om någon Björn där. Men ändå finns det isländska sagor som har placerat honom i den här stora hedna armén som en av ledarna också. Som skulle hämnas sin pappa Ragnar. Men forskarna tror att det här är något som har lagts till efteråt. Det är nog mer myt än vad det är bevis. Och vi har ju sett den här stora hednarmén eller det här striden som de utför där på The Vikings. Kommer ni ihåg så när de skulle hämnas Ragnar? För att han hade blivit dödad av Ella av England. Men den här stora armén, det var så en vikingahär som kom både från Danmark, Norge och Sverige. Och de skulle plundra och erövra stora delar av England i slutet av 800-talet. Och det står skrivet om det här. Och då har den varit ledd av Ivar Benlös, Halfdan och Ubbe. Men det står fortfarande inget Björn där. Så det är väldigt osäkert. Sen gick jag över till runinskrifter. Finns det runinskrifter? Och vad tror ni tjejer? Alltså, som pratar om Björn Järnsida? Järnsida. Nej, inte vad jag hör. 800-tal. Nej, jag tror inte det. Jag tror det är för tidigt. Ja. Vad det gäller runinskrifter så finns det ingen som nämner Björn Järnsida vid namn. Nej. Men vi kan se att det finns, namnet Björn finns ju i flera runstenar. Men det är inte som att du kan koppla så här, ja det här är Björn Järnsida. Du kan inte koppla till specifika personer. Nej, för Björn är väl ett ganska vanligt namn under vikingatiden. Ja. Det är jättevanligt. Jag tror det också. Och sen, det finns på toppen av en gravhög i Munsö som ligger på Mälaren. Det är en gravhög som har kopplats till Björn. Vi kommer komma till det här högen sen. Där på högen så har man hittat ett runstensfragment. Och på det är Upplands runinskrift 13. Och den är jätteskadad. Det går inte att läsa. Och jag kollade upp det och det står så här. Orgöt, dom, det och Guds babababa. Så det är typ det som är kvar av texten. Så det står ingen björn där. Så det är flera som har sagt så ja men den här runstenen kan ha lagts till efteråt. Och när den krossade kom en bit dit och sen det som du sa då, ja. Runstenen är ju senare. Den här tros vara daterad till sent 1000-talet. Så det är långt efter Björns tid. Så man tror inte att det är någon minnessten. Nej. Från efter honom. Men
Det mesta vi vet om björn i Norden kommer faktiskt från medeltida sagor, alltså skrivna flera hundra år sedan. Vi har till exempel, vi kan läsa om honom i Ragnars saga Lodbrokar, om varför björn fick järnsida som tillnamnet. Och då tänkte jag fråga er, vad tror ni? Kan ni tänka er, varför kom han att heta Björn Järnsida? Alltså jag tänker på järnsida, att undrar om det har någonting med något svärd att göra? Alltså jag tänkte spontant att han kanske typ fick ett hugg i benet och sen klarade sig. Så det blev hans grej, att han fick en rejält hack men överlevde. Ja, kanske. Ja, men jag är lite inne på ditt spår nu också. Kanske att det är som att han är gjord som av att järn. Han har en rustning. Ja. Han är gjord av järn liksom. Han har rustning. Buns of steel. Ja, precis. Ja. Oj. Alltså i Ragnars saga Lodbrokar, så det är där faktiskt namnet till, där kan man läsa om varför till namnet kommer. Och det står att han var osårbar, kom aldrig till skada i strid, och det var på grund av magi. Det berättas om att hans mamma la honom mellan två eldar och strök på en skyddande medel på hans sidor, alltså på överkroppen. Så tack vare magi och eld så blev han osårbar. Järnsida, alltså sidor av järn. Så ingenting kom igenom. Så det är därför han kom att heta Järnsida. Coolt. Och en annan grej som man får veta också på Ragnars saga, Lodbrokar, är att hans mamma är Aslag. Ja, Slögg. Aslag, heter det så? Aslag, ja. Man kan säga så. Aslag. Dotter till en stor vikingahjälte och valkyrie. Men jag var lite chockad för att jag tänkte så här att på vikingaserierna att de åtminstone hade fått alltså släktträd och sånt lite mer sanningsenligt. Jag trodde hela tiden att det var Lagertha och inte Aslag som jag var lite... Ja, för i serien så är vi Ivar son till Aslög. Ivar the Boneless. Ja. Om jag minns rätt. Precis. Ja, precis. Ja. Och Ubbe också väl. Och... Ja, Björn i serien är ju det enda barnet som överlever då mellan Ragnar och Lagertha. För de hade en dotter som heter Gyda i serien, men hon dör ju i sjukdom. Och sen så vill ju han ha söner, men Lagertha kan inte bli gravid. Nej. Så det är därför då när Aslög kommer in att han bara, du ser fruktbar ut. Och sen så blir de tillsammans istället och får väldigt mycket barn. Nu man ser. Kort och koncist, nu har ni sett på Vikings fram till säsong någonting. Hon var, och det kan vi ju också se på serien, att hon var någon typ av trollkvinna. Ja. Hon kallar sig för Völva. Ja, Aslög. precis, till och med. Och sen, det finns en annan saga som heter Härvararsagan. Och här kan man läsa att Ragnar till exempel utser Björn till arvinge av Svitjod. Medans bröderna Ormjöga får Danmark och Ivar Benlös och Vitsärk drar på egna äventyr. Och i Härvararsagan så får man fram någon typ av släktträd över kungar. Bland dessa även sagokungar. Och det är här man ser att Björn kopplas till Ragnar och hur arvet delas mellan syskonen. Men igen, så man måste tänka på att alla de här Härvararsagan, Ragnar Lothbrokar, det är så här skrivna långt efter. Så man blandar väldigt mycket så här saga och verklighet. Enligt vissa forskare så har sagorna gjort Björn till stamfar för Munsöätten. Har ni hört om Munsöätten? Aldrig. Nej, man har hört om Munsö, men inte om liksom att det fanns en ätt där. Inte Munsöätten. Nej, det är en svensk kungaätt. Och varför och hur vi kommer till sen, det är vi sen. Det står att Munsöätten avlöser Yngliga ätten. Och vi har ju Yngliga ätten i Gamlis. Just det. Och så Munsöätten, det börjar med Björnis, alltså Björn. Och sen och slutar med Olof Skötkonung. Jag hade ju kompis... Ja, precis. Börjar med Björnis och slutar med Olif. Så det är ganska intressant. Det är ju lite kopplat till oss som jobbar och jobbat i Gamla Uppsala. Ja,
faktiskt. Och Yngliga ätten, där har vi ju också väldigt många sagokungar. Så på 1200-talet, då har vi en dansk historiker, Saxo Grammaticus. Han skriver att också om Ragnar Lodbroks söner och nämner en björn som kung i Sverige efter Ragnar. Men här blir det lite så här förvirrande, för att här skriver den här historikern att hans mamma är istället någon som heter Tora Börjar Hjort, eller Fjort, något sånt. Och att han är en av 7 barn. Tora är arvinge till en jarl vars hjärta Ragnar vinner genom att fightas mot en stor orm. Han har ju så att han omnämns fortfarande. Förlåt, han omnämns fortfarande då som Ragnars son, men hans mamma byts ut. Ja. Så här är en helt annan kvinna. Man ser att Ragnar har haft många kvinnor i sitt liv. Lagerta, det står också om Lagerta och att de hade fått 2 barn också, men det står inte vad de heter. Sen är det väldigt intressant, vi har i det här temat om björn fanns eller inte. Det är Snorre Sturlason, en isländsk historiker och skald. Poet typ som levde på 1100-talet. Han citerar en dikt från en annan skald som heter Bragge Boddason från 800-talet. Och som är alltså samtid med när Björn ska ha levt. Bragge, han är hovskald hos en svensk kung Björn, kallad Björn på högen. Och dikten ska hedra kungens förfader Ragnar Lothbrok. Går man tillbaka, jag kikade på Härvararsagan, och går man tillbaka så finns en Björn på högen där. Men Björn på högen är Björnsidas son. Men med allt det här, då, det kan visa på att det har existerat kanske någon typ av ätt som styrde under mitten av vikingatiden. Kanske Munsöätten i så fall. Och att det har funnits en björn i alla fall. Men om det är Björn Ironside, det vet vi inte. Det är så svårt att förknippa dem koppla dem till specifika. Ja, och sen jag tänker som Amanda sa innan, att det är ett vanligt namn. Exakt. Att veta vem man menar när alla heter Björn. Exakt. Alltså, det är ett svårt jobb att göra. Ja. Sen nu tänkte jag att vi går in i arkeologin. En plats som oftast har förknippats med Björn Järnsida är gravfältet vid Husby på Munsö i Mälaren. Så den här kopplingen, den kommer inte, finns inte i sagorna, utan det är någonting som kommer senare via Johan Pärinskiöld. Pärinskiöld, han försöker knyta, det är en sån här tid där man försöker knyta ihop saga och arkeologi genom att använda kungalistorna i de isländska sagorna och koppla dem till verkliga platser. Här har vi ju Härvardarsagan. Den skrivs på slutet av 1200-talet. Och sen har vi Langfädska tal, tror jag att den uttalas. Och i den så kan man se att Björn tolkas som en tidig Sveakung och stamfader för Munsöätten. Och Pärinskiöld, han ritar kartor, illustrationer där Munsö framställs som kunglig centrum under vikingatiden. Hans tolkningar, de får en jättestor spridning under 1700- och 1800-talet. Men jag försökte leta efter varför just Munsö. Varför just Munsö? Och man måste ju förstå tiden. 1600-talet det är stormaktstiden. Man vill skapa en oavbruten kungahistoria som går tillbaka till forntiden. Munsö ligger inte så långt ifrån Birka. Och det är bara andra sidan vattnet, ska typ 5-6 kilometer ifrån. Birka har kopplats till en kung Björn som vi ska sen kika på. Men nu ska vi titta på lite om graven och gravfältet. Vad är det vi kan se där? På gravfältet det finns en stor hög som lokalt har kallats för Björns hög, alltså Björn Järnsidas hög. Och den är typ 20 meter i diameter och 5 meter hög. Så inte jättestor tycker jag ändå. Och det är en del av ett större gravfält med cirka 150 fornlämning. Så det är typ 5 högar och runt 145
runda stensättningar och en runsten. Och gravfältet är daterat till vendeltid, tidig vikingatid. Så mitten av 500 fram till 800-talet efter Kristus. Så det är faktiskt, det stämmer kanske med lite kring där Björn har levt. Både före men också kring när Björn levde. Platsen, den ligger vid byn Husby. Ett namn som oftast visar på en kungsgård i äldre tider. Gravarna ligger längst Uppsalaåsen, vilket påminner om hur man har placerat gravar vid Gamla Uppsala. Så allt det här pekar mot det här högstatusplatsen. Det har gjorts lite undersökningar. Så redan på 1800-talet så undersökte man högen i en liten skala. Ibland genom plundring, ibland genom inofficiella utgrävningar. Man skulle vilja se hur en sån där inofficiell utgrävning går till. Ja, hur? Det låter lite likt plundring. Exakt. Jag bara... Och det står om en rapport. Jag vet inte om det är faktiskt en rapport från den här inofficiella utgrävningen. I så fall har de varit väldigt duktiga ändå. Och den här rapporten är från 1812 och den berättar att man har hittat ett slaviskt silvermynt från 800-talet. Och en liten romersk kamé med bilden av guden Amor eller Cupido. Jag tror du sa kamel först. Jag bara, va? Ja, en liten romersk kamel. Gamla Bild av guden Amor eller Cupid. Fan vad coolt att hitta en kamel. Men de här fynden, de visar ju på att det har funnits en kontakt både österut och söderut. Något som faktiskt stämmer bra med berättelserna om Björns resor. Så det är lite intressant. Sen på 1840-talet då kommer det här officiella utgrävningen. Då är det arkeologen Fredrik Trojan. Han gräver ut 12 gravar på gravfältet. Men själva Björnshögen, den blir inte undersökt, den verkar det som. Men man kan se att redan då så stärker fynden om att i Munsö så har det funnits en mäktig kungamakt. Så de fynden är hög status kan man säga. Men så här sammanfattningsvis, i folkmun så sägs det att Björn ligger begravd i högen, men arkeologiska bevis finns det inte. Sen har vi en annan hög, faktiskt där man också i folkmun har sagt att Björn ligger begravd. Och det är Hågahögen. Va? Det visste jag inte. Ja. Nej. Jo, Hågahögen. Jo, man trodde att det var Vad kallar det för Kung Björns hög. Åh. Men Håga, den är för det är så här gammal. Ja. Den är jättegammal. Det är så här, Björn på högen, Björn på Håga. Lite också. Ja, okej. Ja. Så det här är väst. Jag kan berätta lite historien om det. För att vi vet ju idag att Hågahögen är inte vikingatid. Bromstid som jag sa. Det är exakt. Bronstid. Det är bronstid. Och Hågahögen, det ligger väster om Uppsala och det kallades ibland för Kung Björns hög. Och den är faktiskt mycket större än Munsöhögen. Den är 45 i diameter och den andra var 20. Och sen är den 7 meter hög. Den andra var 5. Så den är mycket större. Och den här högen hade ju förvirrat forskare i flera 100 år. Så på 1600-talet så trodde Olof Rudbeck, den äldre, han är en professor i Uppsala för de som inte vet, att Björn, han trodde att Björn och en annan släkting till honom låg begravd här. Så han menade till och med att Björn ska ha haft sin kungsgård vid Håga. Och det byggde han på 2 punkter. Dels sagan om Björn på högen. Och dels på att folk i bygden hade länge kallat högen för Björns hög. Sen i början av 1900-talet när man gräver den här högen så får man en helt annan bild och Rudbecks teori faller. Det visar ju sig att den här högen är från bronsåldern. Från alltså omkring 1000 före Kristus. Alltså nästan 2000 år innan vikingatiden. Så den är jättegammal. Och innan tiden ens Björn
existerade. Om han nu existerar. Jättefina fynd, men det går inte att koppla till vikingar. Så nej, Björn Järnsida ligger inte här. Och då högen är från en helt annan tid. Men sen märker jag att i all den här forskningen har man förvirrat sig mellan Björn Järnsida och Björn på högen. När enligt Härvararsagan Björn på högen är Björnsidas son. Då forskarna så under 1600-talet, 1700-talet och sånt så har jag märker att man har förvirrat de där två också. Om man nu ska ta Härvararsagan som sanning. Det vet man ju inte heller. När det gäller arkeologi så har vi ju inga arkeologiska fynd som säkert kan kopplas till Björn Järnsida. Och det är så oftast med så här historiska och mytiska figurer. De lämnar spår i berättelsen men inte alltid i marken. Och vi kan alltså inte peka på en specifik grav eller föremål och säga det här var hans. Det fanns jättemånga fina rika gravar från vikingatiden. Vi har till exempel båtgravarna i Vendel och Valsgärde. Högarna i Gamla Uppsala och typ Birka också, så här bara några kilometer ifrån Munsö. Men ingen går att direkt knyta till Björn. Så det som går är kanske så här, det är fynden. Här har du en slavisk silvermynt från 800-talet. Det här är ett sånt mynt som vikingarna ofta hade med sig genom handel och pluddring i Österled. Kanske kom det till Munsö via Björn själv eller någon i hans följe eller var det någon annan utan koppling till Björn. Sen den här romerska kamén, smyckestenen, det kunde ha välkommit hela vägen från Sydeuropa som krigsbyte. Och det passar ju även med sagan om Björns resa ner till Medelhavet. Men det är bara teorier. Men vi vet att hövdingarna i Mälardalen på 1700- och 900-talet hade väldigt många kontakter både österut och västerut. Så det passar perfekt även med Björn Järnsida som vikingahövding. Andra platser som har kopplats till Björn är faktiskt Birka. Och som vi sa, Birka ligger ju inte långt ifrån Munsö. Och här finns det jättemånga gravar. Men det är inget som man kan säkert säga att det här är Björnsidas grav. Och kopplingen till Birka kommer faktiskt från en tolkning av Vita Ansgari. Alltså en biograf skriven på 800-talet av Rimbert om missionären Ansgars resa till Sverige för att sprida kristendomen. I den här texten så står att Ansgar och Vittmar, hans följeslagare, togs emot av en kung som hette Björn på Svenas handelsplats Birka. Så här har vi någon Björn på Birka. Och sen när Ansgar lämnar Birka runt år 831, så det passar jättebra med tiden också, så tar han med sig ett brev från kung Björn till kejsaren. Man hade velat se vad som står på dem. Alltså. Det sägs ha varit skrivna i runor. Det står också att en biskop senare anlände till Sverige och han togs emot med respekt av kungen och folket. Och med deras vilja så byggs det en kyrka. Och sen Björn i Rimberts text, han räknas ofta som den här första Sveakungen som vi kan säga fanns på riktigt. Så historikerna, de antar att han tillhör den här tidiga dynastin som senare kom att kallas för Munsöätten. Men Rimbert, han själv skriver inga uppgifter om Björns släkt, alltså föräldrarna, bröderna, ingenting sånt. Så det är bara att man ser kung Björn på Birka. Så frågan är det här Björnsida? I sagorna så kan vi se Ragnar Lothbrok. Där har vi sonen Björn, en krigare som härjar i Västeuropa och blir kung i Sverige. Likheten i namnet har gjort att man länge har funderat, är Ansgars kung Björn samma sak som sagans Björn Järnsida, samma person? Och förut så var det många forskare som trodde på det. För att i både sagorna och i Vita Ansgari så nämns till exempel en Arnund. I sagorna så kan vi se honom som Björns bror. I Rimberts text så kan vi se det som en fördriven kung. Men modern forskning, idag är man mycket försiktigare. Och man säger bland annat att kronologin är väldigt svår att få ihop. Och sagorna skrivs ju väldigt långt efter
efter de här faktiska händelserna. Så de säger faktiskt idag att det är 2 olika personer. Men kung Björn, han som skrivs om Rimbert, han är historiskt belagt. Medan Björn Järnsida kanske tillhör mer sagornas värld. Sen är det väldigt roligt för att det här är kopplat till oss också. Man hade ju kopplat Björn till Gamla Uppsala. Och det under 1800-talet så ville man placera alla fornkungar till Gamla Uppsala. Ja. Och standardmallen, det var ju så här: stor hög är lika med kungagrav. Men idag vet vi att högarna är äldre än Björns tid. Och de är ju daterade till folkvandringstid, vändeltid. Alltså flera 100 år före honom. Ja. Så det håller ju inte längre. Och sen finns den här teorin om att han är död utomlands. Och det är därför vi inte hittar någon grav. Och det här teorin bygger på en kombination av frankiska skrifter och sagomaterial. Så i de här frankiska annalerna, de här skrifterna, Berno, ur berättelserna som jag sa år 858 efter hans möte med den frankiska kungen. Och senare källor så nämner man om en vikingatåg till Medelhavet på 860-talet. I sagorna så finns det en berättelse om att Björn drunknar på hemvägen. Så historiker som Simon Copeland, han har studerat vikingar i Frankrike och pekar på att det här är möjligt, att Björn har dött under ett sånt resa, en sån resa. Andra moderna författare lyfter samma tanke. Till exempel de som har skrivit i boken Northmen, The Viking Saga, etc. Men det är väldigt få som tar det här som en fakta, utan det kan vara möjlighet. Så sammanfattningsvis, Järnsidas faktiska gravplats är fortfarande oupptäckt. Man vet inte. Och sen om han har existerat eller inte, är fortfarande jättesvårt att säga. Nej. Men det är roligt. Det är väldigt så här... Det är ändå... Det som jag såg... Eller det blir en halvmytisk gestalt, alltså figur av Björn. Jag tänker att det är kanske därför det blir så mycket mer intressant, för att vi vet inte. Så, vad tycker ni? Vad tänker ni, tjejer? Efter allt det här. Tror ni att han existerar? Alltså jag vet inte. Det jag kan tycka blir lite lurigt är ju just när man har sagor att tillgå som en källa. För att det är så svårt. I den vikingatida berättelsetraditionen då är det ju muntligt. Så det kan ju ligga någon sanningshalt i vad som skrivs ner i olika sagor. Men poängen med en saga och det som är nedskrivet ska kanske ha någon typ av moral. Det kan målas upp jättemycket, detaljer kan ändras. Så att man ska ju inte se dem som tillförlitliga källor. Särskilt inte heller om man bara, det här stämmer från en gudo. Det var magi över honom för att han skulle få järnsidor. Men det kan finnas detaljer där i som kan leda in på spår. Som man kan undersöka med hjälp av arkeologi. Men problemet här verkar ju vara att man har svårt att enas om vilken björn är det vi faktiskt pratar om. Exakt. Och då tycker jag att man inte kan säga bu eller bä. Utan att jag håller med dig, Rut, i att det blir lite så här en halvmytisk figur istället. Jag känner lite så. Jag tror det är också det som triggar igång oss, det mytiska. Att vi inte vet. Men sen när vi gick igenom allting nu under podden, så men han nämns inte som Ragnars söner, en av hans söner. Då börjar man tänka så här, kan det vara så mänskligt att man bara har bytt namn på honom? Att han kan finnas, men man har bara trott att han heter Björn, man kanske heter något helt annat. Liksom. Alltså man ger ett coolare namn, om man säger så. Liksom. Men det här med liksom, vi kan ju aldrig riktigt säga vilka som ligger i gravarna heller. För det finns inga skriftliga källor på vem den här personen är, även som Gamla Uppsala med Aun, Adil och Egil. Även med bronsåldershögen i Håga, kung Björns högling. Vi vet inte, man får bara gå utifrån föremål. Så därför är det intressant att man hittar det här myntet då som koppling till med långväga resor. Men också så här att vi människor har alltid tyckt om att liksom spicea till berättelser. Liksom. Ja, så precis. Det tycker jag också så här, att hitta mynt i en grav. Där får man väl vara lite, det finns så många olika tolkningar till varför myntet hamnar i graven.
fine att personen kan ha varit ute och rest. Men man kan ha köpt det på en marknad. Man kan ha fått det som en gåva. Alltså, Det är så många tolkningarna sätt, är många oändliga. olika sätt. Liksom. Ja, så man kan ha fått det. Jag tänker så här, det har funnits en kung Björn. Om vi nu ser det på till exempel Ansgari och allt det här. Men det är som du säger, så här, man vill göra namnet coolare. Och, Men kan det också vara så här att om man går på teorin om att han dog när de var till havs och de kanske gav han en havsbegravning som man gör med sjömän till exempel. Kan man gjort en symbolisk gravhög för att folk ska gå dit och minnas honom? Jag var inne på För det kan ju också förklara liksom så här, osäkerheten vart han ligger. Men också brist på fynd och även mänskliga kvarlevor ifrån honom. Det var bara något som slog mig nu att det kan ju absolut vara något sånt också. Precis, det finns ju många tolkningar om det där. Men det finns ju många tolkningar om det där just med att bygga en gravhög. För det är vissa som menar då att man kanske kan döda en träl och lägga dem istället också. Att det kan ju också finnas mänskliga kvarlevor. Men det är också så här, det är ju rörigt alltså. Det är ju begravningar. Ja. Men liksom, det intressanta är ju liksom att det här skrevs ner för cirka 1000 år sedan om Björns liksom, resa. Men än idag, i 2025, så pratar vi fortfarande om honom och hans resor och äventyr och hans familj. Så på ett sätt så har de ju lyckats. Liksom, de här skallarna. Exakt. Precis. Ja, bildats i tv. Ja, som är mycket till och med stilig det. Man. Populärkulturen. Ja. Verkligen. Ja. Alltså man ska vi inte dissa Vikings. Det är väl en bra serie i sig. Men Jag alltså, tycker att det var jag har inte sett hela serien. Men däremot kan jag slå slag för Norsemen. Den här norska serien. Det är en komediserie. Just det. För den är liksom 10 av 10 väldigt rolig. Och de har väldigt mycket historiska inslag. Så här, arkeologiska inslag som jag tyckte var väldigt roliga. Nej, vad kul. Vad kul. Så man känner så att man vill titta på en vikingaserie. Men man orkar inte all den här drama, död och dramatik. Nej. Norsemen. Är det typ som en norsk Hem till Midgård? Norsk Hem till Midgård. Den är faktiskt jättekul. Mina föräldrar tittade på den och de skrattade så mycket. Man kanske ska ge den en chans. För att jag tror att jag började titta på ett avsnitt av den. The Northman. Och då blev jag så här, oh my god, för mycket parodi. Jag tycker om mörkt det ska vara. Men jag ska ge den en chans nu faktiskt. Jag rekommenderar varmt Norsemen. Jag tror den finns på Netflix. Ja, otroligt spännande ämne. Nu vill man bara sätta sig och googla och lära sig allt om björn. Men jag behöver typ inte göra det heller. För du har gett så bra sammanfattning om en björn kan ha varit, var. Och sen hur forskningen har förvirrat hela också, så här, känns det som. Och sen att man tolkningar, det här stormaktstankarna och allt det där, hur det också styrde teorierna. Men också hur långt kvar i tiden de teorierna faktiskt har levt kvar. Exakt. Alltså, det är ju helt otroligt. Och det är därför så här, man ska ju inte dissa massa gamla teorier. För det är utifrån gammal kunskap. Vi får ny kunskap. Exakt. Det är så spännande. Det är så spännande. Men jag känner också så här, just inom arkeologin att forskning om gravhögar har satts lite åt sidan på senaste årtiondet. Jag känner att det kanske inte har forskats jättemycket om de här myterna och liksom med högar och liksom gravfältet i sig. Nej, det känns att det grävs ut, det dokumenteras och sen så lämnas det i fred. Men man går inte riktigt in på djupet som man gjorde på 1600- och 1700-talet och satt där och filosoferade. Men kan det lägga den här personen? Den är som Olof Rudbeck med här låg Atlantis, huvudstad en gång i tiden. Liksom. Men det kanske är det här att man börjar släppa sagorna mer och mer. Alltså, det är mycket neutralt. Det blir så här, men jag vågar inte. Det är någon gravhög bara. Så här. Men man kan inte komma med det här. Ja. Men precis, för det är också så intressant för att jag kan ju uppleva att de arkeologer som har gjort forskning och säger att jag tror verkligen det här utifrån min forskning. Det är jättekontroversiellt inom arkeologi att göra så. Jättekontroversiellt. Men det var ju så man gjorde förr i tiden. Ja, då kan man bara säga vad som helst och folk bara, absolut, jag tror på det. Ja, men som Olof Rudbeck som säger Kung Björns höga. Det var kung Björn från vikingatiden. Och Gamla Uppsala, minsann, det var Atlantis, sa ju han också. Och det var så här, folk kanske tyckte att han var skum då också. Men han la fram det som egen forskning. Han hade liksom
Exakt. Ja. Och sen tänker jag, sen är det bara att bevisa tvärtom om det inte är så. Ja, Då, som till verkligen. exempel med Hågahögen. Ja, det fanns den hypotesen. Okej, nu gräver vi den bara för att den är intressant. Och så fick man fram värsta fynden. Det visar sig att hans teori faller, men det gör inget. Det är ändå ett resultat. Ja, Då börjar så nysta det- i liksom mysteriet. Exakt, så här, att precis. skapa ett intresse för Ja. det här ämnet, den här Ja. platsen till exempel. Att också hitta ingenting, det är också ett resultat. Exakt. Det är ju så. Det är ju Det är ju så. det är så jäkla tråkigt. Det är min Ja. upplevelse i Ja. Kumla. När jag var där och grävde. Vi hittade ingenting. Det var så här som städa. Bara de här stensättningarna. Men det är också ett resultat. ingenting. Men det är ett Det är också ett resultat. Ja. Även om det är Men jättetråkigt. det är långtråkigt. Dokumentera varje sten. Man bara, Jag levde på platsen just för att det var så monumentalt. Det var det jag levde för. Annars skulle jag bara bli... Ja, med allt. Man hittar ingenting. I och för sig, vi Nej. hittade keramikskärvor. Det gjorde vi. Runt så här stenblock där man hade deponerat. Så det var ändå väldigt häftigt. Men ändå Det så är här, jättekul. keramikskärvor. Men ändå. Ja. Ja. Alltså, tack så jättemycket för det här avsnittet. Vad roligt det har varit att lyssna. Nästa avsnitt, Amandas tur att styra låda. Vill du ge en liten teaser på vad som komma ska? Eller vill du hålla det hemligt? Nej, men jag har väl ingenting att hålla hemligt. Så jag kan ju säga att nästa avsnitt så tänker jag prata om Salme. Salme är ju platsen där man hittar de här massgravarna. Säger jag. Det är cirka 42-43 stycken personer som ligger i en båtgrav. Som har skapat väldigt mycket diskussioner i forskningsvärlden just nu. Man har ju alltid sagt att vikingatiden började när man började använda segel till exempel. Och Salme sätter det här lite på sin spets. Och jag kan varmt rekommendera att man går till Vrak i Stockholm. För de har ju just nu Salme i sin utställning. Alla fynden och sånt. Så den står i alla fall ett år till. Har jag hört. Så det tänkte jag prata lite om faktiskt. Gud vad kul, vad spännande. Det ser ser jag och fram Rut emot. fram emot. Ja. Så, det här avsnittet har varit jätteroligt att göra. Har det väckt tankar och funderingar, då får ni jättegärna skicka in frågor, kommentarer. Ni kan göra det på DMs på Instagram. Det heter Från högar till helgon. Ni kan skicka ett hedligt mejl på Ni kan skicka ett mejl till franhogartillhelgon@gmail.com. Vi kommer ju fortfarande att använda Instagram och YouTube ganska aktivt. Vi kommer ju fortsätta nu till hösten. Nu har vi haft sommarledigt. Men nu kommer Forntidsfredag tillbaka och där vi gör små korta snippets av lite så här, minihistoriska dokumentärer, säga. 1 minut lång ungefär. Det tycker vi är kul att göra. Och sen kanske vi eventuellt dyker upp på en annan social medieplattform också. Men det håller vi lite hemligt så länge. Gör vi. Tack så mycket för idag, tjejer. Tack själv. Och till alla som har lyssnat. Vi ses och vi hörs i nästa avsnitt. Men till dess, gräv Gräv djupt.